Hej och välkommen till en helt ny video. Jag som är William och idag ska vi köra en fin party gång 2. Jag har spelat in 2 episoder idag och... Ja. Det är bra. Den här var väldigt poppis också. Varför? Det är jättemånga som vill åka. Nej, bara en fråga. Vad är alla där? Jättemånga som vill åka. Det är sjukt. Ja, kolla. Ja, men idag tänkte jag att vi ska bygga en ride. Så jag tänkte att vi skulle bygga en sjuk den här gången. Jag menar en sjukare än Wild Mouse. Jag tycker vi kan bygga en multilauncher när det blir Crockwave. Ja, vi kör en Crockwave. Och det behöver lite space för att bygga. Då kan vi bygga här nu, för jag har inte byggt här för länge. Kan vi först bara fixa några paths på den första. Sådär, och så kan jag path sådär. Det där var inte meningen, och det där var inte heller meningen. Sådär. Så kan man ta en typ sådär. Så. Sen kan vi ta... Vad heter det? Just det, jag har upp så. Jag har sån här hjärnkällor nu. Det är därför. Typ... Det är dyrt. Eller? Då vi börjar från början där. Så kan vi få många vagnar. Det var inte meningen heller så. Många vagnar är bra. Kan vi börja sådär. Den kan åka rakt upp. Jag kommer att skjut. Sen typ. Vi kollar den där galna riden. Nej, jag har max height. Sådär. Så. Det här är fan bra. Det här är bra. Och sen bara. Vi störtar ner. Mentalt störtar ner. Alltså jag menar mentalt. Kan man göra det på en drop? Eller va? Mycket. 25 000. Hur mycket? Oj. Det här var inte billigt. Det var väldigt dyrt. Vi kan typ köra ner. Vi kan störta ner. Vi kan kolla där, det galna riden. Alltså den heter det galna riden. Av oss. Vi kan bara... Jag ser konstiga svängar. Sådär. Sådär.
Så där en liten sväng. En stor sväng. Lika med en sån där liten. Och sen framme. Sippbananas, den här är ju galen. Vi behöver typ göra den lite större. Så där kan vi. Det här är den sjukaste vägen på vår lilla park. Det är den sjukaste. Den coolaste. Och den bästa. Det glömmer vi aldrig. Men jag tycker vi bara testar. Testing. Den här är jättedyr. Scheiße. Det är upp och ner. Det är upp och ner. Helt upp och ner. Nu svänger bilen. Byta color bara. Som där, vad heter det, grön. Den ska vara så här hellfire. Hellfire färg. Så hellfire. Så där. Så där. Så där. Så där. Det är hellfires. Och det här vita kan vara så här grön. Hellfire. Perfekt. Nu är det bara open. Hellfire. Hellfire. Perfekt. Hellfire. Den här hellfire alltså. Det här är riktig hell. Vi behöver mer såhär döttrad. Döttrad. Och döttrad. Det är hellfire. Det är hellfire hörni. Då behöver vi eld. Det kostar men vad säger man, det är värt det. Vad säger man, det är värt det. Allt är värt det. Och jag måste ta en sak va. Sån här. Vi kan bara. Så vi hellfire. Och så hellfire. I like it. I like it a lot. Vi ska range och brightness. Det borde vara pulsing. Så där brightness. Vad ser här? Ja, det är perfekt. Nej. Det är 100% perfekt. Och sen kan vi typ bygga lite sådana där. Sådana där runt. Sådana där så bra. Sådär, sådär, sådär. Sådär. Och där. Perfekt, hörni. Jag tycker vi av.
extra detaljer vi måste lägga till. Små stenar. Trash cans. Det är en små sak kvar. Så, hoppas ni har skjutat så här länge. Och det här blir bra. Det här ser ut som en hellfire, så jag kan säga. Mer dead trees. Jag råkar bygga i stenar, men det här är bra. Det är bra. Sen kan vi ha typ... Jag vet inte, jag vet det bästa. Så typ bara... Christmas tree? Nej. Nah. För dyr. Någonting bara. Sten. Och det där vita, kan man redigera? Ja. Kan det vara röd? Där, bra. Det är så här tortyrstenar. Jag vet, det låter jättecringe. Till och med konstigare låter än vad det någonsin har gjort. Det kan vara den. Så där. Det här blir bra. Det här ser mer ut som Hellfire. Alltså. Men det kan man bli i kostum. Alltså, vilken eld det är. Man kan välja stenar. Stenarna ska vara gjorda. Lite rött. Och sen alla bara torteras. Nej. Och supporting color för något. Man shit on i det. Vi kör röd. Där. Vi kör bara burr. Någon har slängt trash på marken. Så jag måste städa upp efter de flygande någonting. Men nu ger vi ut trashcans och rasins. Sådär. Inte kasta ut skräp på vägarna. Det är väldigt tråkigt för oss. Så måste vi ta bort allt. Det är väldigt jobbigt. Som ni vet. Inte snällt. Och då blir jag inte glad. Det var min beskrivning. Nu tycker vi avslutar videon här och vi ses i ett helt nytt avsnitt.